Du är arg på mig. Men jag är här nu för att jag vill hjälpa dig. Med Elliot och med allt annat som du behöver. Jag vill vara här för dig, men du måste sluta vara arg på mig. Aj! Du är min stora syster. Ja, men du får väl inte slåss? Men... Aj! Du får inte heller slåss! Sluta! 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 Du sluta! Du har stannat hos mig och mamma när de skilde sig, men det gjorde du inte. Du flyttade med honom. Du var tillräckligt gammal för att välja själv, men jag var bara 10 och jag saknar dig, fan! Om jag inte hade flyttat med pappa så hade han blivit helt ensam. Ja, men ensam då? Han var ju vuxen och han brydde sig inte ett skit. Det var ju för helvete hans fel alltihop. Det här kommer du aldrig någonsin kunna ta in. Men ibland är folk bara svin och då måste man faktiskt bara gå. Men jag menar inte nu. Bart, tack och förlåt. Välkomna fram. Lisa Askan, Sanna Sundqvist, Charlotta Björk. Heliga treenigheten. Det var en fjärde person också, det visste inte jag. Ge henne micken. Hej, vad heter du? Maria Dahlin, producent tillsammans med Stine. Gud vad underbart. Lisa, du har gjort otroliga filmer. Ring mamma med Sanna till exempel. Du har gjort Det vita folket, Apflickorna. Vad följde du för i den här filmen och det här manuset? Ja, när jag fick det så stod jag själv väldigt liksom nära huvudpersonen, så det gick liksom rakt in och jag kunde inte säga nej för att det var så starkt och unikt. Och jag älskar ju familjerelationer för de är så tacksamma att göra det här drama, komedi, för att det som händer är ju det här gränslösa som gör att när man liksom är i ögonblicket så är det så dramatiskt. Och sen när man ska återberätta det så fattar man hur komiskt och sjukt det är med att ha syskon och pappor. Handlar den här om en jobbig framförallt pappa? Framförallt pappor. En väldigt jobbig pappa. Mm. Sanna, du sa Lisa är sjukt, ganska sjukt och roligt. Och du gillar ju att ligga precis där. Eller hur? Ja. Vad fick du att vilja vara med i den här filmen? Vad var speciellt med karaktären och berättelsen för dig? Men det var väldigt spännande karaktär att få jobba med Sara, för hon dels, det pågår så mycket där, dels så är det en storm inuti henne som hon försöker att inte släppa fram. Hon vill visa sig stark. Sen är hon ju också höggravid och har väldigt mycket foglossning och fruktansvärt ont, och det vill hon inte heller visa. Hon låtsas i princip som att hon inte är gravid, och den här dubbelheten var ju underbar att jobba med. Och sen jag har jobbat med Lisa förut, och det är alltid roligt att jobba med Lisa, för hon kräver så mycket av en, och det gillar jag. Men nu säger vi inte vad som har hänt exakt för att det här ska ske, att ni ska börja hänga igen, men vad kan man kris. Säga kris. Alltså inte mellan oss, men säger vi bara allmänt. Jag förstår. Charlotta Björk, jag älskar din sketchserie Charlotta gånger 8. Du spelar massa olika roller och kan göra vad som helst. Spännande. Ändå är det här en ganska annorlunda stil från det. Berätta om din syster, alltså Lindan. Hur är hon och varför ville du spela henne? Jag ville spela Linda därför att jag är ju, just för att jag har hållit på mycket med sketch och humor, så är det alltid väldigt mycket högstatuskaraktärer som jag går in i. Och här fick jag liksom en fråga om en person som verkligen inte har den statusen, utan som tar sig an världen på ett helt annat sätt. Och det var väldigt nytt och läskigt och utmanande för mig, så det ville jag göra därför, tror jag.
Du är ihop med vad jag skulle kalla ett psykfall. Någon annan kanske säger lite mer diplomatiskt. Och lever kvar där konstant. Du tar mycket smällar från din omgivning. Det har varit olika sätt att agera på. En ganska jobbig uppväxt, förstår vi. Vad kan ni berätta om vad som har hänt systrarna och hur de har blivit olika av det? Och drivits isär? Nej, men dels är det ju väldigt intressant i just med syskonrelationer. Att ofta har man ju varit i samma situation. Men man upplever den på två helt olika sätt. Och där, det finns väldigt mycket daddy issues också i den här. Vi har en hel del. Och det upplever väl vi inte på samma vis. Mm. Utan du blir lite av en svensk Karen. Ja. Ett ord jag kan. Det är någon slags tillknäppt sval person. Exakt. Ja, nej, men hon har ju ett barn på G och en femåring. Och hon känner det som att hon kan inte falla ihop. Och sen är hon inte tillräckligt trygg med människorna som är nära henne heller. Hon är akut behov av hjälp. Mm. Och de enda två personerna som hon kan få den här hjälpen av är hennes svärmor som hon avskyr. Mm. Och hennes syster som hon har brutit kontakten med. Mm. Och hon väljer våld. Får jag säga det? Hon väljer våld. Ja, hon väljer alla andra vägar än att visa sig svag. Producenthåll. Vad vill ni peka ut som de största styrkorna inför premiären senare i höst? De största styrkorna för filmen? Till exempel? Ja, jag skulle vilja säga att den behandlar ett viktigt ämne såsom sorg och förlåtelse och hitta tillbaka till varandra. Samtidigt som den har mycket smärtpunkter så har den väldigt mycket förlösande skratt. Och jag tänker att vår samtid behöver förlösande skratt. Det är fruktansvärt roligt men också hela tiden gripande. Grattis! Tack så jättemycket till Tack och förlåt. Tack så mycket. Premiär Netflix i höst säger vi om den.